Avanza och Nordnet, de har fått konkurrens. I den här videon så tänker jag gå igenom Levler, som är en ny aktieplattform där du kan handla aktier och fonder. Och nu erbjuder de avgiftsfri handel med aktier fram till mars 2025. Så jag kommer gå igenom mina tankar om plattformen, hur det har gått. Jag har satt in 1000 spänn som jag köpt lite aktier för. Kommer visa hur den funkar, vad jag inte gillar och vad jag gillar med plattformen. Nu kör vi, rulla intro. Tjena kompis, kul att se dig igen. Så här är det ju, Levler är en ny sparplattform som erbjuder aktiehandel. De har precis lanserat det. De har funnits ett tag, jag vet inte hur länge, men typ ett år har jag för mig, eller lite mer. De har tidigare bara erbjudit fondhandel, men nu har de lanserat aktiehandel också. De erbjuder då 25% rabatt på alla fonder och även ränta på ISK. Så jag brukar ju säga det, om man ska börja spara, börja på Avanza upp till 50 000. Vill du köpa mer aktier efter det så gå till Nordnet, då har du upp till 80 000 men bara inom 6 månader. Så där har du en tidsgräns. På Levler så finns ju då ingen tidsgräns, utan, det finns ingen beloppsgräns menar jag, utan tidsgränsen är ju fram till mars och sen 2025 då. Sen så kommer det börja kosta courtage. Men courtaget hos Levler kommer att bli billigare än hos Avanza. Jag lägger grafik här, jämför. Här kan du se priset på Levler, här kan du se priset på Avanza och Nordnet. Först och främst då, vad kan man handla på Levler? Jo, du kan handla aktier på svenska börsen, det vill säga Stockholmsbörsen. Inte exempelvis Spotlight till exempel. Du kan inte köpa exempelvis Plaid. Men däremot så kan du köpa exempelvis Evolution. Hennes & Mauritz kan du köpa, H&M alltså. Men du kan inte köpa till exempel Spiltan-aktier. Så det är ju nackdelen då. Det är bara Nasdaq Stockholm som det är i dagsläget, men de har planer på att lansera det framöver. Du kan inte köpa utländska aktier heller, och jag har fått frågor i gruppen också om man kan liksom köpa Bull och Bear och sådana hävstångsprodukter. Nej, utan det här är enbart liksom rent aktier eller fonder på svenska börsen då. Och vad som är riktigt nice, det är att de erbjuder gratis courtage fram till mars 2025. Så jag gav mig in i appen och satte in en slant för att testa på det här. Har köpt lite aktier. Courtagefri aktiehandel betyder helt enkelt att när du köper och säljer aktier så måste du betala en avgift. Och den här avgiften skippar de. Så till exempel på Avanza och Nordnet så har du ju gratis courtage upp till vissa nivåer. 50 000 på Avanza, 80 000 på Nordnet. Så det här är ju bra. Det finns ingen övre gräns vad jag kan se i alla fall. Och det här är ju riktigt kul för oss som gillar att spara pengar och inte betala så mycket kostnader. Så jag gav mig in och testade den här appen och berätta vad jag tycker. Ge lite feedback till appen helt enkelt. Är det så att du vill testa på Levler så finns det en länk i beskrivningen och kommentarsfältet med. Så kör, testa ifall det är så att du är lite sugen på att spara pengar. Som vi börjar med först och främst min upplevelse. Jag satte in en 1000-lapp med Swish och köpte lite aktier. Jag köpte lite Investor, jag köpte lite Lundbergs och jag köpte lite Betsson. Appen funkar bra, men det första som jag stöter på det är att det känns lite som en webbshop eller typ en klädesbutik. Lite konstigt, men det är väl för att man har valt att nischa sig mot folk som kanske inte är insatta i aktier helt enkelt. Man trycker lägg till varukorg när man ska köpa en aktie eller en fond. Och sen så blir det som liksom en checkout. Så att man får liksom klicka i det man är intresserad av. Och sen så i liksom varukorgen får man betala. Och det funkar. Men jag föredrar hellre det traditionella sättet att säga liksom köp eller sälj. Att man trycker så istället. Så det funkar att köpa aktier. En nackdel här är ju att du får inte samma funktionalitet som hos Avanza eller Nordnet. Du har exempelvis inga köppluttar i grafen. Du har ingen teknisk analys. Lite begränsad översikt när det kommer till din totala portföljavkastning än så länge vad jag kan se. Men jag har ju nyss startat kontot i och för sig så. P-talet visar lite fel. Exempelvis Evolution visar ett P-tal på 339. Så det kan vara lite missvisande. Fondrabatterna är också bra, kommer vi in på nu, och det är ju så att Levler erbjuder 25% rabatt på fondavgifterna.
Jag har inte jämfört mot Saver och Fondo, men de två plattformarna finns också som erbjuder ganska kraftiga rabatter på fonderna. Så här är det bra om man sparar i fonder, så kan man kolla om man har aktiva fonder kan man spara ganska mycket på avgiften på de här plattformarna. Nu tänkte jag ta lite frågor som kommer ifrån Facebookgruppen då. Rasul frågar vad händer efter 2025 med avgiften? Ja, då går det över till courtaget 0,185% i rörligt och lägsta courtage 1 krona. Så drygt 25% rabatt mot Avanza och Nordnet. Så det är ju billigare än Avanza och Nordnet. Jessica frågar om det bara är rabatt på fonderna fram till mars 2025 också, eller om de fortsätter efter det, och rabatten bör vara detsamma som jag förstår det. 25% rabatt är ju liksom permanent och det är ingen tillfällig grej. Alla frågar om de har Bull och Bear-certifikat, om det är fri avgift på dem också, men nej, de har inte det i dagsläget och det vet jag inte om de kommer lansera. Isak frågar om det är avgiftsfritt på amerikanska aktier med och nej, de erbjuder ju bara handel på svenska aktier i dagsläget, men det är någonting de planerar att lansera framöver då. Så min ärliga åsikt om Levler. Jag tycker att det funkar bra att handla på Levler. Jag har köpt aktier. Jag stötte på någon bugg dock när jag köpte aktier. Men först och främst då vad jag tycker det är att själva appen eller hemsidan ser lite ut som en klädesbutik. Det känns som en webbshop. Så det är väl liksom ingenting som, vad ska man säga, designen tilltalar väl inte mig direkt. Men det är väl menat att tilltala kanske en nybörjare som aldrig har sparat innan. Som kanske känner igen sig hos en klädesbutik eller en webbshop på nätet eller någonting. Jag vet att det var någon på Discord som sa shitten ser ut precis som en butik. Jag lägger en bild här över så kan du se och jämföra. Det ser lite komiskt ut. Jag skulle gärna vilja se att när man har lagt en order, för man kan skriva in vilket pris man är villig att köpa en aktie för och lägga en order. Då tycker jag det är lite otydligt att man inte kan hitta den så lätt. Man måste gå in på kontohändelser för att hitta den här. Jag hade gärna velat se att den låg liksom öppet typ på översikten eller någonting så man kan nå den snabbare. Och en sak som stör mig också lite det är att man blir utloggad hyfsat snabbt. Jag vet inte om det har med BankID att göra eller någonting sånt, men på Avanza Nordnet så känns det som att man kan vara inloggad längre. På Avanza vet jag att man kan bestämma den tiden, hur länge man ska vara inloggad och sånt. En sak till som jag stör mig lite på det är när man trycker på sök, i alla fall på datorn, så väljer den först och främst fonder, inte aktier. Här skulle jag istället vilja att när man trycker på sök så får man en sortering på både aktier och fonder. Så lite frustrerande. Och jag fick ju en bugg då när jag köpte eller skulle köpa aktier i Betsson. Då så stod det liksom, ordern gick inte igenom och sen så kunde jag inte lägga en ny order för att den tidigare ordern inte hade gått igenom. Men den var helt plötsligt försvunnen så jag kunde inte gå in och ta bort den eller någonting. Det måste varit någon bugg, något tillfälligt fel. Så det funkar att köpa aktier, funkar jättebra. Fonder har jag inte testat i och för sig. Men det kan vara lite sådär, några småbuggar här och där. Men grymt att man får gratis avgifter, i alla fall fram till 2025. Det är ju guld värt. Framtidsplanerna för Levler, de har ju sagt att de ska lansera fler marknader, det vill säga fler börser och även utländska aktier, och har sagt på Twitter att de ska vara konkurrenskraftiga här. Så här är kul att se vad som kommer hända. De erbjuder ju också en ränta, glömde jag att säga, på ISK på 1,25% eller någonting sånt. Jag lägger grafik här med hur mycket ränta det är. Och här kan du se min portfölj, hur det ser ut i dagsläget med de 3 aktierna som jag köpt. Jag valde att investera min 1000-lapp i Investor, Lundbergs, som är en liten bas i min privata portfölj med. Så jag testade bara med dem. Och sen köpte jag Betsson också, bara för skojs skull. Det dök upp och jag tänkte att men vi kör på en sån. Så ser det ut i dagsläget. Så överlag, appen tycker jag funkar helt okej, absolut. Jag tycker det är skitbra att Avanza och Nordnet får konkurrens. Jag har ju gått ut på Twitter och sagt att jag stör mig på courtageklasserna. Där Avanza är bra så man kan byta courtageklass en gång varje dag. Där vet vi inte hur det kommer bli på Levler i framtiden. Nordnet får en känga där, för där kan man bara byta courtageklass en gång i månaden. Alltså det är riktigt uselt Nordnet, det måste ni fixa. Det måste bli bättre. Men generellt sett så hatar jag hatar courtageklasser. Jag hatar courtageklasser.
Sluta med det, alla. Även Levler, försök att fixa en automatisk kvartalsklass så man alltid får billigaste avgiften när man köper och säljer aktier. Och är det så att du uppskattar den här videon och funderar på att öppna ett konto där, så får du jättegärna använda min affiliate-länk här nere i beskrivningen eller kommentarsfältet till Levler. Så som sagt, avgiftsfritt fram till 2025. Go crazy, handla på. Det är ju utan avgifter, så det är bara att köra. Kan du testa det fram, köpa och sälja lite och sådär. Och tack till alla medlemmar som är med och stöttar kanalen, det uppskattas massor. Vill man veta vad jag köper och säljer i realtid så kan man göra det via medlemskapet. Och du kan bli medlem antingen här under videon på YouTube, det är billigast, eller på Patreon. Ifall du inte kommer åt den här knappen så finns jag på Patreon med. Och det är exakt samma innehåll där. Då får du också tillgång till gruppcoaching och annat, så får du en fin liten stjärna eller något sånt, en bubbla på ditt användarnamn i kommentarsfältet. Tack så mycket för att du har tittat, och vill du se mer om Levler och andra plattformar, kanske tipsa om någon annan plattform i kommentarsfältet, så hoppas jag att vi ses i nästa video. Ha det så gött! Ciao!